Jag heter Lisa Molin och jag är lektor vid Center för skolutveckling i Göteborgs stad. Och dessutom så är jag doktorand vid Institutionen för tillämpad IT vid Göteborgs universitet. Mitt forskningsområde handlar om critical literacy i digitaliserade klassrum. Och man kallar även det ibland för ett kritiskt språk- och kunskapsperspektiv. Och det bygger lite grann på tanken om källkritik, men det är lite bredare än så kan man säga. Digitaliseringen i samhället för med sig rätt så stora förändringar för oss vad det gäller hur vi hanterar text. För de flesta textpraktiker, alltså det vi gör när vi använder text på olika sätt, äger rum online idag. Och i huvudsak så består det av multimodala och digitala texter helt enkelt. Och vem som helst kan ju publicera vad som helst. Då blir relationen mellan makt och språk kanske ännu tydligare än vad det har varit förut. Man kan tänka att de som verkligen vet hur man använder text i de här olika typerna av praktiker som finns online, det är också de som har makten att göra sin röst hörd. Skolans uppgift är att ge eleverna redskap för att kunna röra sig på de här arenorna som betyder massa olika saker. Och en sån del är att förhålla sig kritisk till information. Men det räcker liksom inte riktigt idag, för att om den här frågan om makt ska kunna förändras så måste man också vara mer aktivt deltagande. Inte bara förhålla sig kritiskt i text, utan man behöver förstå hur de här texterna är konstruerade, hur de är uppbyggda för att få fram olika perspektiv. Men man behöver också veta hur man kan gå in och skapa olika saker med den här typen av texter. Till exempel hur man är delaktig i diskussionen i en Facebook-tråd till exempel, för att bidra med andra perspektiv än de som kanske är huvudsakligen de som uttrycks. Man kan säga att critical literacy, eller ett kritiskt språk- och kunskapsperspektiv, det handlar om frågor som rör den här relationen mellan språk och makt, och framförallt hur ett maktperspektiv kan förändras för att skapa en bättre värld. Jag tänker att om man har den här medvetenheten med som grund, som jag hoppas ändå att jag kan hjälpa till att lyfta upp genom mitt arbete, så tänker jag att undervisningen skulle kunna öppna upp mer för att visa eleverna på hur multimodala digitala texter är konstruerade för att få fram olika perspektiv. Att eleverna får lära sig att kritiskt titta på texter på det sättet för att kunna granska helt enkelt olika maktperspektiv. Men sen också ge dem stöd i hur gör man då för att till exempel delta i diskussionsforum i sociala medier, eller hur gör man för att göra sin röst hörd på andra ställen och så. Så att lika mycket, inte bara förhålla sig kritiskt i texter utan också jobba med den aktiva delen